Hallå allihopa och god jul på er, mina kära tittare. Det är faktiskt julafton idag när jag spelar in detta. Och ja, vad ska jag säga? God jul på er, som jag sa innan. Jag tänkte lite vad jag ska göra för julspecial. Jag har lite kort om tid nämligen, så att jag valde att jag skulle spela något typ julaktigt spel. Och det blir lite som en vad heter det? Försöker spela video. Fast ursäkta, på ett lite mer juligt spel. Och jag valde att spela Home Alone, eller Ensam Hemma, om ni känner igen filmerna. Så att om jag har gjort detta till Super Nintendo, det finns till Sega Mega Drive också. Jag har spelat Sega Mega Drive-versionen när jag var yngre, men jag har aldrig spelat Super Nintendo-versionen. Så jag tänkte därför blir det kanske bättre att spela Super Nintendo-versionen. Ska vi se om det ens är närheten av... Oj, okay, jag kan hoppa på sängen. Men fokuset kommer nog inte ligga så jättemycket på att jag kommer att prata om spelet faktiskt. Utan min fokus kommer väl faktiskt vara på att liksom säga god jul och liksom prata lite om julen. Jag kommer inte ihåg faktiskt själv vad jag hade för julspecial förra året. Utan jag tror jag bara la ut förra året, tror jag det var som en slags Happy Wheels eller någonting sånt, om jag inte minns helt fel. Men jag kommer inte ihåg vad jag gjorde förra året. Jag tror jag inte gjorde så mycket, jag typ bara pratade framför kameran. Ska vi se nu. Kassaskåpet. Det här spelet var lite inte lika mycket action som i... Oj, så jag skadar honom också. Vi kommer inte göra allt för lång video faktiskt, så jag ska försöka hålla mig till typ 10 minuter bara. Men ja, ni får gärna skriva i kommentarerna lite saker, typ skriv hur firar ni julen idag. Brukar ni kolla på Kalle Anka? Vad brukar ni äta för mat? Jag menar, vissa människor faktiskt äter lite olika julmat. Som till exempel jag. Jag äter något som heter dopp i grytan. Och det är helt enkelt man doppar bröd i skinkspad. Det är faktiskt en gammal tradition man hade. Det här med liksom vanligt julbord med typ korv och köttbullar och sånt där. Det kom ju med på... Okej. Okay. Det kom ju med faktiskt på senare år. Så liksom... Ja. Så att det vanliga förr var ju faktiskt topp i grytan. Ja. Om ni åt det, korv och köttbullar och sånt där, och Jansson stressar, så får ni gärna skriva det. Vad tror ni att ni kan få i julklapp? Det är säkert många som undrar. Vi brukar faktiskt ha våran julklappstund. När jag träffas med släkten så brukar vi faktiskt träffas. Alltså, detta är hela vårt schema. Ett typ äter vi. Sen vid tre är det ju Kalle Anka. Inga konstigheter där. Sen typ... har vi fikar och så. Och sen typ mot kvällen så är det väl julklapps... julklappsutdelningen. Vad gör vi mer egentligen? Vi läser faktiskt julevangeliet också. Mycket på grund av att det är faktiskt viktigt för oss. Då hela vår släkt är faktiskt troende.
så det blir lite som en tradition. Tror jag brukar sjunga lite julsånger också. Någon spelar på pianot och så sjunger vi. Jag fattar typ inte ett smack av det här spelet. Ja, sen mot kvällen faktiskt så har vi typ tomtegröt och smörgås med julskinka och sånt där. Good stuff. Förutom gröten, jag gillar gröten väldigt mycket, men jag vet inte om ni har sett på Twitter till exempel, har jag fått problem väldigt mycket med laktos och sånt. Så jag har inte kunnat dricka mjölk eller något sånt. Det kommer bli svårt att hålla sig borta från gröten i år. Ursäkta. Så det kommer bli väldigt tufft. Jag fattar inte ett smack av det här spelet. Det här måste ju vara typ worst game ever. Nej, men liksom, vad är det vi är ute efter? Vi kan inte skjuta dem här. Utan kan jag få tag på den? Ja, det kan jag. Ja, vad finns det mer egentligen att prata om? Vad ni tror att ni får i julklapp. Vi faktiskt hade ibland brukar faktiskt vi ha våran julklappsstund dagen innan faktiskt. Det beror mycket på liksom vad det är för folk som kommer och firar jul med oss förut. För att om det är liksom familjer med typ alltså småbarn och det som liksom kanske fortfarande tror på tomten och det, så kör vi tomte fortfarande. Men det verkar som att det inte blir det i år. Så därför blir det ingen tomte heller. Och därför läggs inte så mycket fokus på liksom så här, julklapparna och det. Och därför liksom brukar vi faktiskt ta det på kvällen innan, så det blir som en liten mini julafton också. Väldigt trevligt är den faktiskt. Så att jag har ju fått redan mina julklappar kan man säga. Och jag är väldigt nöjd. Fick ett par datahögtalare som jag verkligen älskar. Jag kunde ju inte använda dem nu här i videon för det skulle bli lite eko och sånt ju, så jag får ju köra hörlurar nu. Och sen fick jag Super Smash Bros också till Wii U. Och det spelade vi lite, jag och min bror faktiskt låste upp lite karaktärer och så. Så det är nice, det är nice. Och sen lite pengar och sånt. Så det är nice. Ja, nej, jag tror faktiskt inte jag orkar spela det här med spelet. Det var ingen vidare, jag har ingen aning vad jag gör i spelet eller någonting. Det var inte kul i alla fall. Men det var som sagt, jag la inte så mycket fokus på spelet, utan jag kan styra runt lite för att det inte ska bli så tråkigt. Jag börjar komma mot nytt slut också på videon nu, så att ja, nej, jag vet inte riktigt. Jag har frågat er vad ni äter, jag har frågat vad ni tror att ni kommer få i julklapp, eller skriv vad ni fick i julklapp också. Kan ni göra. Ni kan ja, ni kan ha en god jul helt enkelt. Sen självklart, som jag alltid säger varenda år, så finns det ju en tråkig sida av julafton också. Och jag menar, man kan kalla mig blödig och allting hur mycket man vill. Men det finns tyvärr folk som inte är riktigt lyckligt lottade och kan fira jul faktiskt. Såklart de hemlösa och de som inte har tillräckligt med pengar kanske för att kunna köpa julklappar till sina barn. Det har typ blivit lite mer så här liksom på de senaste åren, alltså, så har jag väl blivit så här eftertänksam när det gäller sådana saker. Man börjar tänka lite mer på sånt. Jag menar, det är väldigt lätt att man bara tänker på sig själv hela tiden liksom, att vi har sån bra jul liksom, vi får se Kalanka, vi får mat liksom, vi tar allting för givet.
Medan det finns sådana som typ är hemlösa som inte, alltså för dem så är det en helt vanlig onsdag liksom. Eller för de fattiga som inte har råd till att köpa någonting. Men ja, det är väldigt tragiskt där i alla fall. Och som jag alltid säger, skänk gärna en tanke på dem också. För jag, som jag sa innan, det jag ska hosta. Det är väldigt lätt att man faktiskt glömmer bort dem ibland faktiskt. Men i alla fall, jag ska inte hålla på så länge till. Tack så mycket för att ni har kollat. Tack så mycket för att ni finns. Men alltså, tack så mycket för att ni har kollat. Ni får ha en jättebra julafton och juldag och annandag jul. Jag är inte säker på om jag kommer att hinna lägga upp någonting mer under juldagarna. Mellandagarna kommer ju att komma. Men jag ska iväg och sånt liksom. Jag ska iväg om typ 3 timmar faktiskt idag. Idag är det julafton som jag spelar in detta också, så att det var lite stressigt att hinna med detta. Det är därför det blir en kort video. Och jag blir borta nämligen på juldagen och annandag jul också, så att så jag tror inte jag kommer att hinna lägga upp någonting under de dagarna. Men efter det ska jag försöka hinna med och även fortsätta spela in lite också. Men i alla fall, ni får en god jul, så syns vi snart igen. Ha det bra, hej då.